Jag då har en ny gäst tagit plats i soffan och jag säger varmt välkommen till Lars Leijonborg, partiledare mm. för Folkpartiet 1997 till 2007. Okay. Du, eh, idag är du konsult, du sitter i en rad olika styrelser mm. och du har eh, dessutom under våren kommit ut med dina memoarer. Eh, jag tänkte att vi skulle börja med att prata om eh, läget i svensk politik mm. just nu. om valresultatet. Mm. Vad säger du? Det var väl ganska, Jag dels i och för sig väntat men också dystert för det är klart Sverige skulle nu behöva en handlingskraftig regering. Vi, vi har ju haft två perioder där det egentligen inte har blivit riktigt gjort det som borde göras Så att då, just nu ser det ju inte ut som vi kan få det. Eller, ja, det jag, jag har ju varit med jättelänge, 50 år hävde jag i boken mm. eh, och jag har väl inte upplevt en situation som är så komplicerad som den vi har just nu. Vad är det för regering du vill se? Ja, det är, det är man, helst skulle man ju vilja se en som hade väldigt stark förankring och det, i parlamentet och det är klart, då, då kanske det skulle behövas något över blockgränsen men det, verkar ju kanske inte, jag hade lite grann hoppat på Miljöpartiet, vi kanske kan återkomma till mm. min, min, min intresse för det partiet, men nu blev ju de så små så de rösterna ändrar egentligen ingenting heller så att, och sen kan man väl påpeka att valresultatet innebar ju att en rätt kraftig, om man säger, högerförskjutning de socialistiska partierna har egentligen aldrig varit mindre i Sverige. Men Jonas ja. Sjöstedt, han hävdar ju mm. att vi har sett en vänster en tydlig vänster. Ja, men folk sa ju så mycket konstiga saker på den där valvakan och alla var segrare. Ja, jag såg just idag ett mycket intressant påpekande att Sjöstedts framgång är ju mindre än Schymans tillbakagång, alltså Feministiskt initiativ, så partier där Schyman är eller har varit partiledare har faktiskt gått bakåt i det här valet. Nu vet vi ju inte mm. exakt vad som sägs i kulisserna. Mm. Det finns en osäkerhet mm. samtidigt bland de andra allianspartierna mm. om huruvida vi kan lita på Jan Björklund mm. eller inte. Huruvida han kommer att ta steget över till Stefan Löfven och göra upp med honom istället. Vad, vad tänker du om den diskussionen som pågår nu? Jag har ju ingen inside information, och hade jag det skulle jag ändå inte... Jag pratar ju inte på något sätt för Liberalerna Nej. längre. De har ju varit väldigt tydliga med att de inte vill ha något beroende av Sverigedemokraterna. Och, och har väl då tvärtom så att säga, talat aktivt för att en alliansregering bör ha någon form av förankring över blockgränsen. Exakt vad det... Ja, Annie Lööf verkar ju utgå ifrån... Vi, partiet, det andra liberala partiet, som en del säger, eh, verkar ju mena så att, säga, att Löfven ska stödja en alliansregering på något sätt. Men då sa han ju han glöm det. I, mm. i något, i någon debatt. Så hur ska man ja. uppfatta de här nyansskillnaderna då mellan Annie Lööf och Jan Björklund. Vad tror du? Ja, ja, det, det, ja. Jag tror vi alla nu som är intresserade ägnar oss åt exegetik, som det finns ett ämne inom teologin, alltså textanalys. Mm. Varje ord får man väga på, på guldvåg. Men nej, Jag vet inte, ärligt talat. Det, vad de, om, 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 ja, ja, en variant skulle ju vara att... att Socialdemokraterna accepterade en borgerlig statsminister, till exempel Annie Lööf då tror jag faktiskt att det vore realistiskt med en, med en blocköverskridande regering. Men att, att C och L bara skulle bli stödparti åt Socialdemokraterna... jag tror Det skulle utlösa ganska kraftiga reaktioner bland deras väljare. Alldeles säkert. Mm, mm. Men du, är det rätt då att hålla dörren öppen för Stefan Löfven? Ja, det, jag säger ju som alla politiker säger att visst skulle Sverige behöva nu ett antal block överskridande uppgörelser. Eh, du vet, bostadspolitik, skattepolitik, jag inte minst att det finns migrationspolitik. Men när vi talar ja. regeringsfrågan. Ja, och, och, ja, och då är det är förstås då en, i och för sig inte orimligt fullföljande av den tanken att det skulle ske inom ramen för ett regeringssamarbete. Men, men samtidigt så tycker jag att det finns ett par argument som talar för att, och nu lyser förstås mina egna åsikter igen att det skulle vara bra nu med en alliansregering. Och dels är jag nämnde förut, att, att väljarkåren faktiskt har rört sig i den riktningen, inte vänsterut. Och det andra är att vi nu har haft fyra år där ju Jonas Sjöstedt har haft ett alldeles för stort inflytande, delvis beror ju det på hur decemberöverenskommelsen utformades. Och jag, som du kanske vet är jag också ordförande i Friskolornas mm. riksförbund och ser man på det området, valfrihet på, på skolområdet och hur man behandlar friskolor så, så känns det som att Sverige skulle nu må bra, det är ju bara ett exempel, jag många andra, att må bra av en allian att vi bröt det här vänsterstyret och vi fick ett alliansstyr. Men hur ska man då i det läget hantera Sverigedemokraterna och det faktum att, att de sitter med så många mandat i riksdagen? Ska man, ska man acceptera att, att man får stöd från det hållet? Ja, med de besked som har givits så är ju det jättesvårt, det skulle ju utlösa enorma svekdebatter. Men som vi var inne på alldeles nyss, det skulle också utlösa svekdebatter efter alla jätteannonser med byt regering och så om borgerliga partier medverkat till att Löfven fick, mm. fick fortsätta. Så att det där är, är jättesvårt. Vad tycker du då? Mm. Är, är det... Är det så svårt egentligen? Är det inte bara att bjuda in Sverigedemokraterna mm. till samtal och låta dem sitta runt bordet och vara med och diskutera? Man behöver ju inte ta in dem i en regering. Mm. Ja, jag, jag talade inför 70 utländska valobservatörer igår och försökte förklara det här, varför läget är så otroligt eh, komplicerat. Någon sa att ja, det är ju en massiv högermajoritet, det måste ju bli en högerregering, var det någon, någon som sa. Och då, jag påpekade i och för sig att ordet parlament det kommer ju från franskans parlez som betyder prata. Om, att det, om det är något man ska göra i ett parlament så är det väl att prata. Även med men, Sverigedemokraterna? Ja. Och sen, sen har jag eh, det det, det, men det har ju givits så klara besked att man inte vill göra sig beroende. Min, mitt påpekande där är ju att jag tycker ändå att det är konstigt på en punkt, och inte minst när Socialdemokraterna kör det här, det är ju att de har ju redan anpassat sin politik så mycket till Sverigedemokraterna. Det är väl väldigt svårt att se, Alltså då syftar jag på migrationsområdet, jag vet inte vad som skiljer nu, jag, jag följer inte så i detalj, men är det inte så att Moderaterna Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna i stort sett har samma migrationspolitik. Så, därmed så borde ju så att säga att huvuddelen av problemet egentligen vara löst. Mm. Du, Lars Lengenborg, du har ju själv stor erfarenhet mm. av regeringsförhandlingar, dels mm. inom alliansen mm. men du har också förhandlat med till exempel Miljöpartiet mm. som du var inne på här i inledningen. 2002, mm. då var det nära att vi fick en blågrön Regering. Vad var det som hände? Ja, på valnatten så var det pre precis som nu ett mandat som pendlade och i och med att det till sist landade hos Miljöpartiet så tror jag Göran Persson andades ut för då blev det faktiskt en majoritet i riksdagen tillsammans S, Vänsterpartiet och Miljöpartiet. Men det är klart, på den valvaka som jag satt då räknade vi på ett lite annat sätt, nämligen att om MP gick över till oss, då hade vi ju faktiskt en icke-socialistisk majoritet i riksdagen. Så på morgonen så bad jag om lov från Bolungren, Lundgren, Modde Olofsson och Alf Svensson, som var mina tre kollegor Vi, vi talade inte om alliansen på den tiden men i de borgerliga partierna. Och de sa okej okay till ja, men testa med Maria Wetterstrand och Peter Eriksson om de skulle vara intresserade. Och Bolungren visste då om att han skulle inte vara aktuell som regeringsdeltagare. Alltså Moderaterna skulle stå utanför men ändå vara ett stödparti. Och samma dag, på måndagen efter valet, så började vi diskutera och Peter och Maria var mycket intresserade. Jag visste ju att de, Göran Persson låg på, på sin kant och de pratade även med honom men vi, vi hade mycket bra diskussioner mm. i tio dagar. Och sen så satte Maud Olofsson p för allt detta ja. skriver du i din bok Ja, så det skriver hon i sina memoarer <laughs> ja. också så det är ingen tvekan om fa vad, hur, fakta alltså det, det... Men vad ska vi mm. tro då? Är det så att, eh, att det pågår den typen av förhandlingar just nu när vi sitter här med Miljöpartiet? Eller har de ja, det som väl har offentliggjorts är väl att det pågår i den stad där vi just nu sitter, nämligen i Stockholms kommun mm. Eller Stockholms stad heter det väl I eh, påstås det ju att eh, Moderaterna med Ja just det. Men, men huruvida... Ja, jag, giss, jag har ingen aning men jag gissar att svaret är nej. Därför att de är för små, det ändrar ingenting med... Om de bara hade varit några procentenheter till så hade det varit rätt mm. intressant av... Ja, det är lite krångligt det här men då hade, det, då hade Sverigedemokraternas möjligheter att sabotera minskat kraftigt. Därför då, då hade, räcker det inte med att de bara röstar på på, på Socialdemokraterna. Det enda som är säkert mm. just nu det är att det är väldigt osäkert. Ja, det, och det tror jag ska säga är ärligt. Det, är det klagas på nu att flera borgerliga partiledare har gjort sig osynliga och det tycker jag, då kanske inte du, men jag tycker det är Bra. Jag tror det är precis, man ska sova, ta skogspromenader, tänka mycket och först och främst av, avvakta valresultatet förstås, men sen faktiskt låta det flyta en del vatten under Stockholmsbroar. Mm. Mm. Det säger alltså mm. Lars Leijonborg i Bara politik ikväll. Vi tar nu en kort paus men är alldeles strax tillbaka. Stort tack för att du kom mm. hit. Okay.